Idag är det 100 dagar kvar till vinter-OS i Salt Lake City. Och för att få hjälp att nå svenska framgångar krävs naturligtvis en sång. Och idag presenterades den. Ja, vi får hoppas att den svenska truppen till vinter-OS kan stå på benen något bättre än Markoolio, som tillsammans med gruppen Excellence idag presenterade den svenska OS-låten. Vi ska vinna, heter låten, och den lär säkert bli en landsplåga, för budskapet är enkelt. OS är kul liksom. Jag sjunger ju lite grann om det här med, till och med TV på min toalett och såna grejer. Det finns ju sådana som är helt av med OS. Men det är kul, för det här kan öka intresset för alla ungdomar och även äldre att titta på OS. För det är en kul familj kan ju titta på det igen, så det är roligt. Och det är kul att ha en låt till som man kan skrika liksom. Vi ska vinna, vi ska ta dem, vi ska göra losers av dem. Reporter här, André Pops.